Nu har jag förmånen att få hälsa välkommen Anna Sandborg. Fortfarande, eller så här på gränsen till att sluta som... jag ska kliva upp, vi kliver upp här uppe. Som slutar som kommundirektör i Karlstad. Ja, jag håller på och checkar ut, eller jag har egentligen checkat ut. Ja. Men du har, om jag har förstått saken rätt, så är det den som har varit längst kommundirektör i hela Sverige. Ja, jag är i alla fall på pallen. Ja. Det är jag helt övertygad om. Ja. Över 20 år har jag varit i Karlstad. Och innan dess har jag varit i en annan kommun också. Så att, ja. Du har koll på kommunsverige? Hyggligt, tror jag. Ja. Men det ändrar så mycket så man ska inte bli för morsk. Nej. När vi fokuserar lite mer på IT-bredbandsfrågor och liknande, så har ju du också varit med på resan som ni i Karlstad har gjort. Om jag har läst på rätt nu, så var det 98 som ni startade ert stadsnät, då kallas Solnätet av någon konstig anledning. Ja. Och som är nu stadsnätet. Vad var skälen bakom, varför startade ni ett stadsnät? Ja, egentligen så började det väl ännu tidigare, när det var några människor i elnätsbolaget, eller verksamheten, den låg ju i förvaltningsform då, som la ner tomrör och i ledningsgravarna. Så det var egentligen så det började, och det var någon framsynt person som visste mer än vi andra. Och sen så aktiverades ju fibern, och vi anslöt våra egna fastigheter, och vips så var det ett nät. Det var ingen stor tankebegåvning bakom det hela, utan det är, mycket händer ju stegvis, att man gör det och så kommer någon på att då kan man göra det, och så gör man det, och så när man ska beskriva det baklänges så kan man göra det väldigt tjusigt, men när det händer så är det mera stegvis och slumpvis. Men sen har det ju gått ganska fort de här sista åren. Bara upprätthåller vid starten där. Tror du att den här klokheten att lägga ner kanalisation berodde på att energibolaget ville tjäna mer pengar, eller att ni inte var nöjd med det infrastruktur som fanns, eller? Det var nog någon som... Jag vet egentligen inte vad det var som drev dem, för att det var ju väldigt många som undrade varför vi skulle göra på det. Alltså, vad skulle de röra ner där och göra? För det var ju många som inte kände till det här med de flesta. Så det var ju ingen fiberdiskussion då. Utan det var några som visste mer än andra. Och de gjorde det på eget bevåg. Det finns inga beslut på att det skulle göras eller så. Utan ner med dem i graven och så låg de där. Så det är en sinkadus som det är ibland. Ja. Hur mycket rör har det blivit nu? Eller hur mycket täckning är stadsnätet? Ja, jag har ingen sån siffra på det, men vi har ägnat mycket tid de här senare åren åt att diskutera hur gör man investeringskalkylerna, vilket avkastningskrav ska det vara, hur kommer intäkterna in på anslutningsavgifter, och de är ju ändliga kan man ju säga, och det måste in andra avgifter, och vi har ägnat mycket tid åt att försöka svara politikerna som vill ha svar på frågan, är det bättre att äga det själv eller sälja det? Och det har vi gjort tillsammans med Sveriges kommun och landsting i olika stadsnätsföreningen och på andra ställen. Och man kommer ju fram till olika bilder, alltså att det kan vara lönsamt si och icke lönsamt så. Men till sist så kokar det liksom ner egentligen till en politisk vilja också. Alltså, vad vill man? I politiken. Jo, men man vill ha en attraktiv stad, man vill ha en modern stad, och man vill ha en stad där människor vill leva och bo. Och då är idag en fiberuppkoppling en säker kommunikation. Det är snart en hygienfaktor, sånt som man bara förväntar sig finns. Inte som man blir särskilt imponerad av om den finns, men man blir väldigt störd om den inte finns. Så idag är den ju, hela den här verksamheten, mycket mer fast förankrad i den medvetna politiska viljan än vad den var från början. Och det hänger nog ihop med kanske en allmän kunskapshöjning hos oss alla, skulle jag vilja påstå. Men all kommunal verksamhet är ju ansluten, till att börja med. Och villaområdena som var någorlunda lönsamma är ju anslutna. Och flerfamiljshus går vi på, och företag går vi på. Så att det byggs ut åt alla håll och kanter. Men de har ju också ekonomiska krav på sig. Så att de måste ju ha en kalkyl som hänger ihop. Så att det kan ju ibland göra att det blir lite långsammare skeenden än annars. Men ambitionen är ju hög. Skulle man inte kunna få till en attraktiv, trevlig stad om...
Telia ägde nätet? Det kanske man kan få. Men vi har resonerat som så att nej, den här typen av infrastruktur som vi nu äger, den hör bäst hemma i offentlig verksamhet, eftersom vi tror att vi står liksom i en förstuga när det gäller kommunens egna kommunikationsbehov i våra verksamheter framöver. Alltså hur, vi såg ju från Västerås här hur de jobbar. Det gör ju vi också med något som heter Nattfrid. Och det är robotar och allt möjligt. Alltså kommunerna står ju inför enorma utmaningar på välfärdsområdet. Både skola, vård och omsorg. Och någonstans tror vi, fast vi inte vet hur, att tekniken ska vara med och lösa en del av de utmaningarna. Och det är klart att då, nu har vi ju kontroll över nätet och vi har kontroll över utbyggnaden och även utrymmet. Så att det känns som vi är på rätt väg. Och sen så bygger Telia säkert bra nät. De har ju också nät i Karlstad i och för sig. Så att det skulle egentligen kännas mer osäkert som kommunpolitiker om man var i händerna? Ja, man kan ju inte bedöma kostnadsutvecklingen på samma sätt. Man rår inte över investeringstakten. Man rår inte över prioriteringarna mellan olika delar i stan. Och man rår bättre över konkurrensneutraliteten i nätet, vill vi tro. Så att det är en samhällsuppgift, tycker vi. Och har ni några ambitioner om ni ska ha det här för klara framtidens välfärdsutmaningar? Är det 90% som räcker eller ska 100% eller vad går gränsen? Ja, alla vill ju ha alltid 100. 100 är ju alltid bättre än 90, eller hur? Men sen hur man tar sig dit är ju en liten annan pilsner. Alltså, det är inte alldeles enkelt, för de där sista 10 bor ju lite spritt och... Och det blir ju lite problem med lönsamheten, och idag har vi ju ändå ögonen på oss också att det som vi ska göra ska ju inte innehålla subventioner utan ska ju bära sig också. Så att det är ju fullt i utmaningar och svårigheter. Men sen vill vi ju egentligen bygga ut hela Värmland. Alltså vi lever ju inte på en ö utan vi lever ju i ett omland, och Karlstad ligger ju längst ner i Vänerbäckenet, och där bor ju 2/3 av Värmlands befolkning, och de flesta pendlar ut och in till jobb och studier. Så det är klart att vi skulle helst vilja bygga ihop hela Värmland. Men man har ett antal legala hinder att ta sig förbi där. Men man får ju liksom ta en tugga i taget av elefanterna, och så får man försöka hitta de vägar som går. Men vi tycker ju att det är väldigt viktigt att försöka göra saker på en hållbar legal grund. Och inte vara ute och vispa i blåbärsriset och hitta på alla möjliga avtal som sen vi ska stå till svars för, både statsstöd och konkurrensregler och allt vad det är. Men det är svårt. Mm. Det är lättare om man kan gena lite. Mm. På tal om det, om jag har förstått saken rätt, så har ni slängt ur er kommunikationsoperatör, den som har skött det. Ja, det låter ju våldsamt. Jag tror inte det var så våldsamt. Eller, men vi har ersatt. Berätta, och varför? Och hur? Ja, vi har ersatt den kommunikationsoperatören. Alltså, om man tittar på den resan från den första kommunikationsoperatören som vi hade, så var det lite småstruligt då när det var ganska små bolag som var kommunikationsoperatörer. Och på den tiden, om jag minns rätt, rätta mig annars, så var de stora inte intresserade av den tjänsten. Utan det var ju bolag som var så här små och hade jätteproblem med sin lönsamhet och överlevnad. Så vi hade det ganska struligt där. Men sen så på något vis har det ju rättat till sig som med mycket annat. Men vi har kommit fram till att det är bättre att vi är vår egen kommunikationsoperatör. För då har vi kontroll på hela kedjan, och då kan vi också se till att vi verkligen lever upp till det här med konkurrensneutralitet. Och försöker stå för det på ett bra sätt. För det tycker ju vi är fruktansvärt viktigt. Och det är liksom någon slags hederssak. Och vi är ju ingen egen tjänsteproducent på det sättet heller. Än åtminstone. Vi prövar det nu och håller på att ta över från vår förre kommunikatörsoperatör. Eller stadsnätsoperatör, som jag blev tillsagd att det skulle heta. Och det går väl hyggligt bra, känns det som. Och jag tror att de som jobbar med det här också tycker att det är en rimlig utveckling. Men vi har fått väldigt mycket frågor från andra stadsnät i Sverige, kan jag säga.
redan nu. Alltså det sprider sig som en gräsbrand. Så att det finns ett stort intresse hos andra stadsnät att titta på hur vi gör. Och då kan man ju undra varför då. Ja, och det undrar jag om inte du svarade på den frågan. Att man är orolig för att det blir för få aktörer och att det blir så oerhört starka krafter. Även mot ett litet stadsnät är inte bemannat med så fruktansvärt mycket folk och resurser heller. Så att det blir lite musen som röt, tror jag. Kommer in på min sista fråga här. Vad skulle du rekommendera andra kommuner eller beslutsfattare liknande? Hur bör man som kommun i Sverige agera? Ja, personligen så tycker jag ju att fiberutbyggnaden, den står liksom på de 10 första platserna när det gäller regional utveckling eller lokal utveckling eller vilken utveckling på vilken led som helst. För att om man inte har den fiberutbyggnaden så att folket har tillgång till den på ett jämlikt och någorlunda schysst sätt, då kommer inte Sverige att digitalisera celler på det sättet och vi kommer inte få de där innovationerna. För att vi i kommunen sitter ju på en enorm kunskap kring tjänsteutvecklingsmöjligheter inom hela välfärdssektorn, till exempel. Och det är klart att för oss är det väldigt viktigt då att de som vi ska använda de där tjänsterna för att, som de ska kunna konsumera, måste de ju kunna nå dem. Och om man tar en kommunal budget och gör den så här rund, så är 83% av en kommunal budget är skola, vård och omsorg. Så det är den politiskt prioriterade verksamheten. Och då är ju nästan allt av den 83% är sekretessbelagd information. Så det handlar ju också otroligt mycket om att vi ska kunna värna den personliga integriteten. Så jag önskade faktiskt att statsmakterna tog ett nappatag och såg till att det blev utbyggt. För det känner jag som den viktigaste delen. För oss lokalt som har ett stadsnät, nej men vi jobbar väl på ungefär. Alltså vi försöker bygga ut det successivt och i samarbete med andra stadsnät i Sverige. Och försöker lära av varann. Och så försöker vi tänka efter och lära oss av vad som händer på marknaden. För det är inte så alldeles lätt att överblicka för oss alla dagar. Och försöker förstå vad det är som händer. Så att det är nog ungefär vad vi kan göra, känns det som. Tack. Nu är det så att Anna måste tyvärr försöka hinna ta sig till tåget. Så därför tänkte jag höra, är någon publiken som har någon fråga till Anna? Innan vi... Ja, där är det. Nu ska vi se om vi får en mikrofon. Vi har ju... ja, jag kan ta den här så länge. Ja, du har den där. Du... Ta den. Får många välja på? Ja, det blir så. Tack så mycket. Åke Lindström, Kista Time City. Jag tycker det är en jättebra intervju till att börja med. Jag bor i en annan kommun. Och jag måste liksom reflektera. Ja. När du pratade om investeringskostnader och investeringskalkyler och avkastning. Mm. När ni bygger vägar, vatten och avloppsnät. Mm. Resonerar ni på samma sätt då? Ja, vägar. Jag kan inte säga att vi gör det, men vi borde. Det som har varit ett litet problem för oss har varit att vi har vårt stadsnät ligger i vårt elnätsbolag. Och då har vi alltihop i ett aktiebolag och då har vi avkastningskrav på elverksamheten och då behöver vi ha det även på stadsnätsverksamheten. Men vi har haft hyggligt låga avkastningskrav ändå. Men det är viktigt för att de ska ha tryck på sig att göra investeringarna effektiva. Och de finns i en äkta koncern och så sitter modern här uppe och lägger ner de där avkastningskraven. Att sätta avkastning och göra investeringskalkyler, det är inte kommunernas bästa gren kan jag säga generellt. Så att, men jag tror att skulle man komma liksom till att det skulle bli en kritiskt ögonblick, ska vi eller ska vi inte bygga ut, då tror jag faktiskt att politiken är beredd att gå in och lägga pengar för att bygga ut fiber. För att det är inte frågan om, alltså vad kan det vara, 10 år sedan, nej ja, något sådär, och så kostar det 25 000 att ansluta en villa. Folk gallskrek och sa att aldrig i livet man kan lägga 25 000 för att gå in 2 hål i väggen. Det är inte riktigt. Nu är det ingen som diskuterar anslutningsavgifter. Utan alla undrar bara, när kommer fibern till mig? Så det har liksom totalvänt. Och därmed så har ju politiken stöd från sina medborgare att också satsa om det behövs. Då. Därför frågan. Ja, nej, så är det. Så det handlar ju, vi som jobbar i politiskt styrda organisationer, där handlar det om den politiska viljan som ska översättas sen till nytta för medborgarna. Det är liksom vad det går ut på.
Jon, då sista innan vi släpper Anna. Ja, jag vill bara tacka för en otroligt framsynt politik i Karlstad, eftersom vi är en av tjänsteleverantörerna där.